I denna veckas Amalia pysslar så tänkte jag göra scrunchies. Jag vet inte riktigt hur man gör. Jag har inte kollat på någon guide eller något, men alltså, man fattar att det här kommer vara skitlätt att göra. Man behöver sån här gummiband har jag klurat ut. Och tyg. Och gärna en symaskin om man har tillgång till det. Tyget jag har klippt, det är cirka 40 cm långt och 15 brett. Så vi får se om det blir bra med de måtten. Jag ska hämta symaskinen och sen så kör vi igång. Time out. Innan vi börjar sy, jag måste bara visa. Kolla det här symaskinsfodralet. Alltså, Okej, det jag ska börja med, det är att liksom sy ihop det här tyget då, så att det blir som ett långt rör eller en lång kanal. Och sen ska jag vända ut och in, trä igenom resårbandet, sy ihop, sen är det klart. Jag har sytt längs hela och håller på att vända ut och in så man slipper få själva sömmen på utsidan. Den vill vi ha på insidan. Ska vi se. Det är lite pyssel det här. Jag trodde att det skulle ta typ 5 minuter. Men det tar lite mer alltså. Det tar ungefär 10 minuter. Nu är tanken att jag ska trä igenom resårbandet. Och det gör jag genom att häfta fast det, eller inte häfta, vad säger man? Nåla fast det med en säkerhetsnål så här i ena änden. Och sen genom att sätta fast en säkerhetsnål i andra änden så kan jag lätt trä igenom resårbandet genom hela scrunchin. Typ nästan klar. Oj, den blir ju ganska stor. Men också ganska fin. Det jag ska göra är att bara för hand sy ihop här. Så att själva tyget håller ihop. Och sen är den klar. Wow. Ja, då var lilla scrunchin klar här. Jag blev fett nöjd. Så himla lätt grej att bara sy själv hemma. Och det här, alltså det ser precis ut som en sån här från Hermine Hold, I tell you. Hoppas ni gillade denna video.